Då kommer de här och har cirka 100 meter kvar till start. I väg över den 2640 meter långa distansen. Snabb ut nummer 3 Superfoto Chanik. 5 Dix Exclusive på utsidan. Utifrån kommer nummer 8 Folly och söker sig ner i banan. Där invändigt finns nummer 1 iPod. Men det är 3 Superfoto Chanik som finns i täten. På gång via tredje spår då nummer 4 Super Streamline. I en sväng i tredje spår landar nu nummer 4 Super Streamline som första häst i andra spår. Samtidigt som nummer 3 Superfoto Chanik öppnar halvvarvet på 1.12,1. Utvändigt andra par för nummer 8 Folly. Ryggledaren 5 Dixie Exclusive. Trea invändigt ett iPod har på utsidan nummer 2 Sander Estrell. Där bakom finns i andra spår nummer 12 Hertig Kim. Följs i sin tur av 11 Star Offendi. Där invändigt nummer 7 Jupiter Rodney. Längre ner finns 6 Sensei och en avslutande nummer 9 Linus Vibb. Där har ni hela fältet med strax 1000 meter avverkat. Det varvet knäpps till 1.13,8. Med nummer 3 Superfoto Chanik, Erik Adielsson i ledningen. Har 1500 meter till mål, följs i rygget av nummer 5 Dixie Exclusive. Där utvändigt nummer 4 Super Streamline. Längre ner i andra spår nummer 8 Folly. Där invändigt nummer 1 iPod. Trea i andra spår nummer 2 Sander Esterell. Fyra invändigt 7 Jupiter Rodney. Fyra i andra spår nummer 12 Hertig Kim. Från kön börjar då nummer 9 Linus Vibb ett avancemang i tredje spår för Björn Goop när nu täten har ett rykt varv till mål. Anför gör nummer 3 Superfoto Chanik, gör det med nummer 4 Super Streamline på utsidan i rygg på ledaren nummer 5 Dixie Exclusive. I andra utvändigt där finns Johnny Takter bakom nummer 8 Folly. Vidare i tredje spår 9 Linus Vibb. De ska strax ut på den sista bort till långsidan. Det är nummer 3 Superfoto Chanik som drar undan i ledningen med nummer 4 Super Streamline på utsidan. I rygg på ledaren 5 Dixie Exclusive 2000 meter knäpper vi till 1.13,9 när nu nummer 8 Folly kommer till attack i tredje spår. Halvvarvet kvar. Nummer 3 Superfoto Chanik utvändigt landar nu nummer 8 Folly. In i slutsvängen har vi dem då. Nummer 3 Superfoto Chanik följs av nummer 8 Folly. Därefter kommer nummer 2 Sander Esterell. De kommer här i utgången av den sista svängen i klar ledning in på upploppet. Nummer 3 Superfoto Chanik följt av nummer 8 Folly. 2 Sander Esterell. Längre ut nummer 11 Star Offendi. 3 Superfoto Chanik mitt i banan 11 Star Offendi. Invändigt nummer 8 Folly. En överlägsen 3 Superfoto Chanik. Vilken uppvisning de bjuder på, Erik Aldesson och Super Photogenic i dagens tredje lopp. De är väl värda en applåd, hörrni, som är på plats. Erik Aldesson som för första gången satt upp bakom Super Photogenic. Kom, Bo. Tränare Bo Hellqvist, vad säger du om det här? Ja, det är underbart. Ja, det måste det väl vara. Hur känns det som tränare att se sin häst göra ett sånt här lopp? Nej, idag var det lite puls på maskineriet. Vad tänkte du om tempot? Nej, det var inte speciellt orolig för. Vad var du orolig för då? Att han skulle ramla ur Erik eller något. För att det gick så fort. Ja, precis. Vi ska höra vad han säger. Stort grattis till dig, Bo. Tackar. Erik, stort grattis. Tack så mycket. Hur bra var inte det här? Ja, det var riktigt bra. Det är en häst som lägger väldigt mycket mark under sig. Väldigt fin att köra. Och
Ja, hade KM kvar. Det var imponerande alltså. Jag gick ett långlopp och så åkte ni undan på, jag tror, 10,5 sista fem. Ja, jag hade strax under 11 sista varvet. Och då, man får väl kolla lite så att klockan stämmer. Men det, ja, jag lägger mycket mark under sig. Han sa det, Bo. Det enda han var rädd för var om du skulle ramla ur eller inte ur vagnen. Men det brukar väl inte du göra, va? Nej, det är peppar tar i trä. Det hoppas vi att jag inte ska göra. Nej, det var en rätt okomplicerad häst att köra och fin på alla sätt. Hur fortsätter din dag med V75 chanser, tänker jag? Ja, jag är lite stressad när jag ska ut och värma Kunlite Ås. Det är väl på förhand bästa chansen, tycker jag. Sen har jag lite roliga outsiders också, men på förhand är nog Kunlite bästa. Då får du sticka iväg och värma. Stort grattis. Tack så mycket. Erik Adilsson i samarbete med Bo Hellqvist och Super Photogenic alltså i City Medias lopp.